Jag har nog alltid velat skriva en bok om vintage. Just eftersom det är det första jag tänker på när jag vaknar på morgonen och det sista jag tänker på när jag går och lägger mig. Den här var ju snygg på riktigt. Hur hittar jag de finaste? Och när jag väl har fått hem dem, vad gör jag med dem då för att de ska hålla? Och där satte jag inne på svaren, så jag tänkte att det kan jag ju skriva ihop till en bok.